hejsan! Jag heter Berta. Och jag heter Betty. Och den här videon ni nu ska få se utspelar sig då efter den andra videon, när vi har kommit hem ifrån Florida. Om ni inte har sett bröllopsresan, kolla på den. Den finns på den här kanalen, familjen Högrelius. Ja. Nu kör vi! Det är en ny dag. Skönt att vara hemma. Det var ju mysigt när du var president och så, men det är nog bäst här hemma. Ja, där. Vad ska vi göra idag då? Jag vet faktiskt inte. Jag tror vi tar lite lyx genom att äta frukost på Poop Masters. Ja. Det är ju världens godaste restaurang. Ja, där. Ja, då är det väl bara att stiga upp. Ja. Till och Berta hade ätit klart så skulle Berta kolla brevlådan. Oj! Bertil! Ja, vad är det? Kolla, vi har fått brev, vi har fått brev! Läs det! Hon har kommit! Vi måste till Bora också. Hon får följa med. Åh, det här är så kul! Hejsan, Berta. Det var länge sedan. Här har vi då mitt nya sovrum. Vänta, vad menar du det? Ja, jag måste följa med. Och det kommer bli så spännande att träffa henne. Ja, här har ni henne, mitt underbara barn, Bobo. Jag heter Bobo. Ja, här har vi Bora och Berta och Betty. Jag tycker faktiskt att vi ska gå ut på en promenad. Ja! Ja, nu går vi ut på en promenad. Ja, vad fin du är. Var det bara jag eller fick en konstig blick av henne? Det sjukaste hände. Efter att Bobo hade gett Bertil någon konstig blick så föll han bara ihop. Nu har han varit på sjukhuset några dagar. Ja, jag går in och tittar till honom. God morgon, Berta. Kan du vara snäll och hämta dagstidningen? Ja, här har vi den. Ska jag läsa den för dig eller vill du läsa själv? Du kan läsa. Jag är så nyvaken. Nej, men vänta. Bobo har gjort någonting. Vad har hon gjort? Här, kolla. Varför rånade hon en bank? Ring Bibi nu! Hej. Ja, vi såg artikeln. Ja, Bertil kan inte förstå det och inte jag heller. Varför? Det gulliga barnet. Jaha! Ja, det ska jag. Hej då. Vad sa hon? Varför gjorde hon det? Ja, hon sa att hon skulle bara ta typ en 5 krona för att hon ville ge dig någonting eftersom att du var sjuk. Men hon råkade ta 666 kronor. Det är helt sjukt, jag vet. Och förresten, Bibi sa att jag skulle hälsa till dig. Det är en sorg. Men det var bara, hon menade nog ingenting illa. När Bertil kom hem var han jättetrött. Och det var såklart alla andra efter allt stå hej. Så det som ni kommer få se nu hände någon vecka efter att han hade kommit tillbaka från sjukhuset. Berta? Ja? Kan ni köpa ett husdjur? Hur många gånger ska jag behöva säga det till dig? Vi har redan en söta demonen Demi Cat. Ja, men hon är bara i skogen och vi ser aldrig henne. Du är som ett barn. Sluta tjata, vi ska inte köpa någonting. Snälla? Nej! Jag kan köpa gurkmejnadsmacka åt dig. Sluta tjata. Snälla, jag kan köpa vad du vill. Jag går väl till den där djuraffären och köper någonting till dig bara för att du ska sluta tjata! Här är djuraffären. Va? Det var ju sött. I buren där borta! Ursäkta!
vem är det som jobbar här? Jag som jobbar här, vad kan jag hjälpa dig med? Jag skulle vilja ha den där fågeln som är där borta. Den såg väl rätt så fin ut. Fabrifrun, Bengt! Hämta fågeln på lådan. Tre rader härifrån. Och Bertil kommer bli så glad av den här fågeln. Bertil! Bertil! Berta, var är mitt husdjur? Ja, det är lugnt. Hon kommer säkert flyga in när som helst. Va? Flyga? Ja, åh, jag tror hon kommer där borta. Crack, crack! Crack, crack! Crack, crack! Det är ju en idiotfågel, är du helt dum i huvudet? Oj, just det. Vi släpper ut den så att den blir fri igen. Jag visste att du hade dåligt minne, men inte så här dåligt. Gå och släpp ut den där genast. Ja, det ska jag. Crack, crack! Oh, det är bråttom nu. Ja, det är. Crack, crack! Skynda! Crack, crack! Jag kan inte se den längre. Den är borta. Den är långt borta. Nu kan vi vara lugna igen. Ja, det är bra. Isan, jag är Berta. Och jag är Betty. Och här har vi Bobo. I den här videon... Ja, här har vi henne, mitt underbarn. Oh my god. Hej, ja, här är hon, mitt underbara barn, Bora. Nej. Berta. vi måste till Bora. Bora ska också få komma med. Oh my god. Nej, tanter säger inte oh my god. Berta! Var är mitt husdjur? Det var allt för oss idag. Ja. Här har vi då henne. Bobo. Med den här klänningen som fågeln hade. För alltså den passar bättre på henne än den passar på mig. Yes. Ja. Så vi säger väl hej då då. Hej då. Hej då. Hej då. Gurkmajonäs macka! Då har vi tur!